Tack så mycket. Det var 12, 12, 12. Får ni lista ut när den låten skrevs. Vi började vår konsert med en Eve Beuvens melodi som hon kallar för Snow, Wind and Wings. För att det ska bli en komplett kvartett så räcker det inte bara med Eve och undertecknad, utan två till ska till. Och det är Magnus Bergström på bas och Johan Birgenus på trummor. Titeln på nästa låt är Duty och på svenska Plikten kallar. Thank you.
Det var det lilla barnbarnet Tyko som hade fått sin egen lilla sång. Klart ett barnbarn ska ha en egen sång. Tyko, kort och gott Tyko. Nu tänkte vi avsluta första set med en Eve Beuvens komposition som hon kallar kort och gott. Så är det igen. A. Sen tar vi rast och kommer tillbaka. Thank you.
från Virginius. Från norr. Jo, Magnus Bergström bas. Eve Beuvens piano, Mikael Godée sopransaxofon. Vi tar en kortare paus. Tack så mycket.